Ger du teknikern lite soundcheck på din röst på oss? Hallå ja, jag säger något nu. Jag är norrlänning egentligen, så det där var ju bara ljud. Men jag tänkte inte ha någon text den här gången. Jag har aldrig gjort den innan, så att vi får väl se hur det går. Det går säkert bra, jag har hela andra text. Den här heter en riktig man.